Vi skal nå se litt på Document Object Model og HTML. Så Document Object Model er et API som blant annet lar JavaScript, men også PHP og andre språk manipulere HTML-elementer. Brukes mye for eksempel i CSS for å formatere. Det som er spesielt viktig for oss, det er hvordan vi kan finne, endre, opprette og slette elementer i et allerede eksisterende dokument. Men man kan også legge inn nye event handlers, sånn at han skal kunne håndtere nye ting etter hvert som det oppstår. Så for de som ikke kjenner HTML, så helt basic HTML. Et HTML-dokument består av en eller annen deklarasjon på toppen. Her står det doctype HTML, som er litt den HTML versjon 5-formateringen, men den kan ofte være litt mer omfattende enn det. Så står det HTML på begynnelsen og slutten, og det betyr at alt imellom her er i utgangspunktet HTML. Legg merke til at den nederste, altså den på linje 12, har en sånn skråstrek foran HTML. Det betyr at det er den avslutter den taggen. Så det er en HTML start og på linje 2 og en avslutning på linje 12. Og likevel så har vi en head som starter på linje 4 og avsluttes med en likedan skråstrek på linje 6. Det samme også for body, som starter på i dette tilfellet linje 8 og avsluttes på linje 10. Og denne skråstreken betyr rett og slett at her avsluttes den taggen. Og nesten alle HTML-tagger har en sånn. Av det som står i headen, så er det for det meste metainformasjon. Den eneste informasjonen som er her som vises direkte i nettleseren, er den som står øverst i tabben på browseren. Her står det side 0, for det er det dokumentet mitt heter. Men her kunne jeg satt en title, og så ville jeg vist det der. I bodyen, altså inne her, mellom de to taggene, så legger vi alt som skal vises på nettsiden av innhold. Så hvis vi nå går inn og ser litt mer sånn spesifikt på HTML-tagget, og for dere som kan dette her, så er det kanskje litt opplagt, men det kan være greit å se på allikevel. Vi har mange tagger. VT Schools kan gå inn og få en liste over alle taggene. Jeg bruker Paragraph som et eksempel her nå. Vi har en start-tag med en klamme med en p-ny for å si at dette er en paragraf. Og så har vi en likere slutt-tag med den skråstreken som jeg nevnte i sted, som sier at det er slutt. Alt som er mellom disse to her, det er innholdet i den paragrafen. Og her ser vi et eksempel med innhold. Men så er det sånn at for å aksessere alle disse her, så er det hensiktsmessig å kunne ha en identifikasjon på hver enkel paragraf. Så derfor så har vi det som vi kaller en ID. Så her er den første paragrafen hos meg, jeg har kalt para-0, altså ID para-0, for at jeg skal lese for meg å huske at det er en paragraf 0. Oftest vil dere ha en ganske lang liste med elementer, og det å ha fornuftige ID-er gjør det lett å navigere. Vi skal se i de andre videoene hvordan det kan være ganske komplekst å navigere rundt i et dokument for å få tak i akkurat det elementet du vil ha tak i. Du kan også ha klasse, og en klasse er rett og slett noe som kan være forskjellig, noe som kan være likt på flere forskjellige. Så at det kan ha mange paragrafer med samme klasse, men i et dokument så bør det være unik ID. Så at du bør ikke ha, her har vi for eksempel to paragrafer med lik ID, og det vil ikke fungere så bra i et HTML-dokument. Den vil nok vise innholdet, men det øyeblikket du skal begynne å kontakte det med JavaScript, så vil det fort bli krøll. Her har vi et annet eksempel på en H1, som er en heading, som har en ID, har en klasse med en overskriftsteksten, og så avsluttes den. Legg merke til at denne har samme klassen som denne paragrafen her, og det er helt ok.
Däremot detta med ID må vara unik. Så är det sånt att det är några taggar som rätt och slett inte har en begynnelse och en sluttag. Som till exempel IMG som är image-taggen. Vi har fortsatt en ID. Den kan också en klasse, den här har inte det. Här är, var är det bildet? Alternativ text, hvis bildet inte virker så kommer den fram. Och höjden på bildet. Så här har jag samlat all information inne i en. Här har jag inte någon sån klammer med en skråstrek på slutten. Och det är en del sådana här taggar, det är inte så många. Men du har image, du har horizontal ruler, alltså HR som är en linje. Du har break som betyder linjeslutt. Så det är någon få. Men i utgångspunktet så har alla en start och en slutt. Och där det är en start och en slutt så är det något som heter inner HTML. Och inner HTML, det är det som kommer emellan starten och slutten. Så på för exempel image-taggen så är det inte någon plats till någon inner HTML för den avslutas inte på något tidspunkt. Så här vill det vara attributa du accesserar. Så att du ska ändra bilden så vill du bruka en attribut och det ser vi på en av de andra videorna. Så det var kort HTML. Så har vi detta här med dokumentet och hur det är satt upp. Här har vi ett enkelt dokument. Vi ser att sidan ville visa i någon av de andra videorna. Men jag har en HTML på linje 2 och på linje 21. Så har jag en head ifrån linje 3 till linje 7. Och den där har en titel. Och här är den DOM. Och där är den som kommer på taggen. Jag ser vilken tänksätt jag har så att jag kan få med AEO. Och script. Och så säger jag att ett externt JavaScript. Så nu har jag inte skriptet JavaScript min inne i HTML-dokumentet som vi har haft fram till nu. Men jag har det som en extern fil. Så kommer body på linje 8 och den går helt ner till linje 20. Och inne här har jag först en paragraf. Och så har jag en div. Och inne i den diven så har jag... Och en div är en, som en box som du kan ha flera ting in i. Och inne där så har jag en heading 1. Två paragrafer till. Och ett bilde. Och nu är det så att inne här så måste vi då börja snacka om föräldrar och barn och syskon. Så i detta dokument här så är HTML, hvis det är föräldrabiten, så vill för exempel head vara det ena barnet och body det andra barnet. Och då vill disse vara syskon. Och då vill för exempel body ha följande barn, P1 och div. Men de som är inne i diven är barnet till div. Så man kan tänka detta som ett familjeträ. Och hvis vi då ser det här som mer som en trestruktur så ser vi att vi har dokumentet överst och så har vi HTML som root. Och så ser vi att i det orange här på vänster sida så ser vi head. Där har vi titel och script och här kan vi ha ett meta en del andra ting och så innehållet i det. Under body så har det först en paragraf. Det är den första paragrafen, den som är på linje 11 i koden här borta. Så har jag en div och in i den den startar på linje 13, så har det då en head, två nya paragrafer och ett bilde. Och dessa är barnet diven. Och det vill säga att H1 och den första paragrafen, andra paragrafen in i här, bilde, alla dessa tre är syskon. Så man kan accessera de, hvis du har ID:n till H1, så kan du se, jag vill ha syskonen till H1 och så får du lista upp alla de som är där. Eller hvis jeg står i paragrafen her, får tak i den fordi jeg vet ID-en til den, så kan jeg si at jeg vil ha tak i foreldren, hvor ligger den her inne, og da får jeg tak i den diven som er på toppen der. Så det er mange måter å navigere rundt i et sånt her dokument 3 på. Og når du først har dette dokument 3, så er det veldig mange sånne nyttige verktøy for hvordan du navigerer, hvordan du endrer innhold, lägger till nytt innehåll och hur du finner och sletter innehåll. Och det ska vi se på i de nästa videorna.